Oh, superbonus! Kom igen! Nej! Hur får man mer sådana gula runt, Abbe? Du måste ju träffa. Aha. Så nu försvinner de eftersom det inte är super. Åh, knas. Aha, just det, man måste träffa. Ah, okej. Okay. Oj, retreat nice. Va? Ja. Får man bara två extra? Ja, men får ju fyra, får ju uppgradering. Det blir super. Detta suger ju. Max vi pattern. Det här är bra. Det är bra. Det här är ju sjukt bra. Hur mycket är det där då? 1000 spänn. Mer. Ja. Är det? Ja, det är det. 1000 plus alla fall. Det är sant! Ja. Shit vad nice, tänk mig en... Ja. Skulle man haft en kollektor där också eller? Ja. Det här är ju nice. Gött! Oj, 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 oj. Det här är ju underbart. Oj, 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 vad händer? Va? Det var den fortsatte. 2021 spänn på 4 kronor, tackar. Nu går det bra. Vad fan hände?